Jordens barn, vattnet kan höra dig. Vattnet har minne. Vattnet ropar på mänskligheten att vakna och minnas. Vatten är liv. As within, so without. Och Moder Jords vatten och tillstånd återspeglar våra känsloliv, emotioner och tankar. Det gamle vise säger: det kommer en tid då vatten kommer att vara mer värt än guld. Vi är nu i denna tid. In this experiment, Dr. Emoto's researchers used a glass of Tokyo tap water, which seems to be unable to form crystals, and performed a test. Participants placed the glass in the center of their circle and sent gratitude to the water. Studying the water under the microscope, they started to see a crystal formation. Increased magnification showed the symmetry of the crystal, revealing how the tap water was transformed by the gratitude sent by the group. The crystal continued to grow, expressing the energies received. The tap water from Tokyo finally produced a beautiful crystal. It was interesting to see children so completely astonished after they witnessed the difference in Tokyo tap water, before and after they sent the prayer. Their mothers were kind of skeptical before this experiment. But afterwards, they said, "We really have to believe it." Den fantastiska forskning som Dr. Masaru Emoto gjort ger oss en djupare förståelse för vattnets kraft och kristaller i relation till våra känslor och intentioner. Genom sina många fantastiska experiment har Dr. Emotos arbete bekräftat att vattnets molekyler affekteras av tankar, ord och känslor. Hans enastående arbete är ett bevis på att mänskligheten går framåt i förståelse för komplexiteten och dess enastående intelligens vattnet har. Vattnets element inom oss själva är lika vitala och viktiga för oss som oceanerna är för denna levande planet. Varenda partikel, varje droppe av vatten, hur liten som helst, har en kristallstruktur inom sig. Varenda liten droppe vatten har förmågan att absorbera, hålla och driva ut våra känslor, tankar och emotioner på grund av dessa små, små kristallstrukturer. När vi förstår att det mänskliga medvetandet har en effekt på vattenmolekylerna kan vi hela vår planet. Vi kan börja med att sätta kärlekens och tacksamhetens intention till och för vår omgivning och varandra. Föreställ dig ett ögonblick effekten vi har på varje person och händelse i våra liv. Samma effekt har ord och tankar på vattenkristallerna. All mat vi äter, vatten vi dricker och människorna vi möter, allt och alla har vattnets element inom sig. Oavsett om vi äter frukt eller grönsaker eller animaliska produkter så finns där vatten. Och där det finns vatten, finns det kristaller. Vi och vattnet är ett, med inre och yttre oceaner, sjöar, floder, vattenfall, skogskärnor, åar, bäckar och källor och regn. Må vi flöda friskt och hedra våra vatten tillsammans, i rörelse, i tacksamhet och i medvetenhet om att vi är ett och samma vatten.